Ja, vi har passerat gränsen och är nu i norra Nicosia. Den turkiska delen. Här har vi tvättanrättningen Visseli Mie-moskén. Där sitter Peter i en stor blomkruka. Ny dag, ny plats, nytt mynt. Just det, vi har växlat lite euro till lira. Ja, mycket mer finns inte att säga just nu, men att vi nyss har kommit hit och så går vidare.